Vi her med lagerhubben og lagrene. Så vi skal ta og knakke i de nye lagrene. Til å begynne med. Forhåpentligvis får jeg se tasen med lagren. Så. Her har vi nå nytt lager. Og den her lagerbanen skal vi i her. Så. Og så skal den knakkes ned. Och då använder vi oss av den gamla lager-racen, alltså banan. Och så knackar vi ner den. Och jag vet, min älskade hammare. Men vi kan även ta en. Och då förstår ni att den ska inte slå på den här, den nya. Så han kan skada banan då. Då tar man den gamla och knackar ner den med. Så jämnt som möjligt. Så man inte får. Lager banan och trillskas. Känner man efter med fingret här, om banan är helt nere. Och där var han. Den nya lagerbanan här. Sitter på plats. Och en, det jag säger att den känner efter, den känner att för det är ju en läpp som man trycker in lagerbanan emot. Och den känner i då om det glappar här. Och det gör det inte. Och det nya lagret. Det. Och den här är då lite svårare egentligen. Den här hade vi ett glapp. Här ska han in dikt an. Hela vägen. Och då kan det vara svårt att knacka med gamla. För risken, risken är att man kan knacka fast gamla lagbanan. Jamen, nu börjar det dumma sig. Men det löser sig. Det är inte mycket kvar. Det går att ta om man hade haft någon mässingdon någonting och den kunde ha klippt den då, men vi ser om vi inte kan lösa det här ändå. Och så ni har lett det till den urslingen som ni har lett det till. Nu ska vi se, Nej. Jag hade väntat. Men det löser sig. Vi gör lite fulknep.
får väl göra så här då. Då fick jag även den. Lager banan och kommer på rätt plats. Nu gjorde jag det jag sa att jag inte skulle göra egentligen, men nu gjorde jag det för att få dit den här. Nöden har ingen lag, som de säger. Normalt sett är det bra att ha en verkstadspress och pressa ihop det naturligtvis. Men nu har inte jag det. Så då får jag en knacka lagren. Och står man långt ute i skogen och haveri på något och behöver göra så får man göra så här. Så är ju visserligen inte i skogen, men ändå. Så. Lagren. Jajamän. Så det är klart. Jag ska gå och hämta harven. Och så ska vi... Vart tog den i vägen den påsen då? Hade en påse här. Där, den fick jag. Med en ny mutter och en ny låsbräcka. Bläck kallar jag för nyhjäl. Den ska jag med. Jag har konstaterat att det var inte bara bräcka som det var gängskrot på, utan det har även blivit gängskrot på tappen. Så att jag var helt enkelt satt med att fila skättet med sån här kassaskåpsfiler. Jag har inga gängsnett och ja, då får man ta en fil. Så att jag ska ta och hämta harva och köpla åt det och sen så får ni vara med på det med. Så, jag borstar av lite skit här. Och som ni ser här i kanten, där, så är han ju totalt slut. Han är ju totalt skrot. Jag har lite att göra här. Jag får se hur jag gör. Om jag försöker räta ut så jag får något sån här linjär gäng. För börjar nu skruva på honom, då tar han bläs ner gäng så in. Och det är för det fattas lite och sen är han ju gradskadad i gängen också där. Så det är antingen för en sätta där och hålla på och pilla med det där. Ett alternativ är att ta vinkelslipen och bara ta bort allting där som är i kanten. Helt och hållet. Och sen rädda upp den andra gängen delen som är fräsch. Men det blir att sätta sig och fila med sådana här filer. Och det är väl inte det roligaste en kan visa på YouTube, misstänker jag. Så det blir att sitta med en sån här sned trekant och sitta och göra så här i varje snitt då. Så får vi se om vi kan lyckas få ihop en gäng här som blir rak här. Eller om det blir, som jag sa, med vinkelslipen. Men ja. Det går bra. Nyper lite grann här ute. Tyvärr. Men. Det verkar som att det löste som är lite, fick ju filer lite granna på någon bet och ense lite. Och sen har jag då kört med den här lite fram och tillbaka. Och det har skärt lite i ringgängen här. Men ja, vad ska jag göra då? Det är inte mycket mer att be om. Så det får väl anses vara bra.
Nå skal vi ha på lager og litt greier her. Ta en stålbørste og rive litt. Jag lagrar på här. Och vad tror vi använder då? Gamla racern. Men nu hade vi fått glömma en sak. Vet ni vad det var? Dammskyddet ska vara med. Så det dammskyddet kommer göra rätt fasen. Då var jag på plats. Och ni ser att det fjärrar sig lite så att det var inga problem så. Tänk på en sak. Gör ni som jag gjorde, slår med den här banan. Så. Slå inte hårt. Går det hårt, då är det fel. För det är så lätt att knäcka lagerkorgen, alltså den här yttre som lager eller rullagret i det här fallet, kulorna ligger i. Slår den för hårt, då är det lätt att knäcka, då är det skrot med det lagret, även det nytt. Glöm inte det. Jag tar mos i lite härligt fett i det här lagret innan vi monterar ihop det. Så. Ja, men ska vi ta och göra som så här. Att innan vi monterar ihop den här burken här. Så tar vi fett. Och förfyller. Så, det finns fett i den här. Så slipper jag stå och pumpa 100 000 slag med fettpump. Fettspruta in. Och jag vet att det var någon som kommenterade att det var mycket fett i den här. Då när vi slog isär den. Japp, det var det. Men det finns en orsak. Nu ska jag förklara den orsaken. Det är ju en behållare det här för fett. Och fettet som är i när man pumpar i den här. Det samlar sig i den här. Och med hjälp av centrifugalkraften när den här snurrar. Då trycker det ut fett i lagerbanorna. Så därför. Så. Vi ser om vi kan få dit den här. Lika fint.